Men tjena, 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 Swedacar. Och här sitter jag, och där är ni och tittar. Välkomna till Lego Marvel Avengers. Jag köpte det här spelet för att göra en liten let's play av det. Men jag spelade in några avsnitt och märkte att alltså det här spelet egentligen, det är inte så jäkla bra att man vill göra en hel let's play på det. Och varför kommer jag gå in på lite här när vi har bara kommit in i spelet först? Det är ett väldigt kul spel, tycker jag. Oj vad jag tar pengar. Ta han istället. För att han kan göra så här. Ta pengar, ta pengar, ta pengar, ta pengar! Vad mer kunde ta sönder. Det är ett väldigt kul spel. Men det är några saker som jag är ganska så väldigt besviken på. Varför måste jag springa det här varvet varenda jäsikens gång jag går in här? Bla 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 bla. Här har vi en anledning. Om vi lyssnar på de här snubbarna nu. Så ska vi se. Måste jag göra det här? Ja, men jag har rätt gubbe. Nej, inte han. Men efter att jag har gjort den här saken så ska ni se. Jag gillar inte att... Ja, men kan jag få klicka på saker här nu? Vad ska jag klicka? X. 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 Så var det någon till där någonstans. Ja. Så, och då kan du göra... Nej, men du kan göra så. Spring så att du inte blir skadad. Du sa ju precis det! Sluta upprepa dig. Har vi en liten pilbåge. Vad det är segt. Ni ska se här nu när jag lämnar pilbågen nu. Thanks. You got a suit? Yeah. And suit up. Se, alltså de använder rösterna ifrån filmerna. Och nu gör de. Vilket man tycker att, ja men det är coolt faktiskt att de tar rösterna ifrån filmerna när de ska göra det här. Nu glömde jag skulle ta pengar där, men strunt i det. Och så tänker man att, ja men det är ju skönt, det är häftigt. För att då har man ju liksom massa extra där, för att spelet det går liksom utifrån Marvel-filmerna. Så att det handlar ju... Storyn, det är ju just här där jag är nu, så är det ju det här hela Loki-storyn och allt det här. Jag vill ha de blåa pengarna, så. Hela Loki-storyn och allt det där. En sak gillar jag. Och det är om vi går in här och tittar på extras. Så är det... De här, de stängs inte av. Ni ser att de är igång. De stängs inte av mellan spelen. Och det tycker jag är väldigt bra, för att det är ju någonting som man retar sig på väldigt mycket, och man glömde ofta att starta allt det här man hade låst upp. Så där har de gjort en väldigt bra förändring till det här spelet. Poink. Den hängde i luften. Haha, där fick du bara för att du är så elak. Nej, jag ska vara snäll, hon är en av mina favoriter faktiskt. Så då får vi väl vara henne här nu. Ja, vänta, här är här. Åh, det kom jag på nu. Det hittade jag. Ni ser på kartan. Den ser lite annorlunda ut. Varför det ett frågetecken? Ja, det är sån här mind-control-sak ska man göra där nere. Hängde sig spelet nu? Nej. Jag trodde det skulle hänga sig. där har vi en minikit-sak. Ni ser de röda blupparna. Eller rosa är de väl, de gula. De gula, det är ju legobitar. Guldblock som man behöver. Och de rosa blocken, det är antingen är det typ tävling eller så kan man låsa upp andra gubbar där. Och jag låste upp ett par stycken. För jag tycker nästan det är roligast att springa omkring här. Jag har han här som favorit faktiskt, Korvac. Varför att han heter så roligt. Men det är faktiskt en jäkligt bra och snabb och skön gubbe. Han är helt guld. Ja, jag vet, jag har ett uppdrag där jag ska ut och åka flygplan, men det... Struntar jag totalt i, för att nu ska vi göra så här så att vi kommer ner. Här är en sak som är tråkig. Och det kommer vi till här nere. Det här känns igen lite kanske, det här med att man hoppade från det här flygplanet och... Hallå, var är mina pengar där? Och var på väg ner till en liten stad. Och vad är det för stad?
Jag förstår inte varför vi har fallskärmen, för att de blir ju ändå inte skadade. Kolla. Det? De skadar ju inte sig ändå. Åh, oh, vad snygg balans jag hade där på räcket. De har också förbättrat flyg... Pratar han om en incident närmare mig. Flygningen tycker jag har förbättrats ganska bra. Där kommer upp såna här random saker. Nu ska vi ta hand om den här till exempel. Inte för att jag träffar den, men... den är ju precis här. Kom igen då! Oh, fel bil, fel bil. Ta den bilen! Ta den bilen nu! En till, jag måste flyga närmare så går det inte att missa. Så fick jag en rejäl belöning. Aha, du försökte vara rolig. Nej, men det gillar jag för att det är lite såna här random saker som dyker upp, så att det inte är liksom samma uppdrag och så. Tyvärr dyker de upp lite för ofta ibland och man missar rätt mycket av dem som man hade velat göra. Men ändå, jag tycker det är kul att de har lagt till det. Hur ska vi göra med den här? Det har jag glömt bort. Är det... Nej, ingenting han kunde göra. Där har ni She-Hulk där till exempel. Gameplay really, det var ju faktiskt riktigt roligt. Så att allt det är samma. Men, alltså den här staden, det är ju precis samma som de använde i Marvel, vad heter den? Marvel Superheroes, eller där Superheroes, Lego Superheroes. I am on my third replacement. Jag vet inte om det var Stan Lee som pratade där eller inte. Här är ett område som man känner igen. Precis här. För här var ju en massa med Hulken och sådant just i detta område, tar jag för mig. Här var ett random uppdrag igen. De dyker upp lite väl ofta, tycker jag, de här. Väldigt ofta. Men annars är det precis... Jaha, det är någon väskrykare eller så. Så, var det allt? Yep. Normally I'd keep score by putting little marks on the walls, but I kind of try not to do that so much anymore. Sen är det ju nya områden också. Men tyvärr så har de återanvänt väldigt mycket. Nu vet jag inte om det är något cirkustält och sådant vid någon park. Nu vet jag inte om precis de är här, de också, cirkusen är kvar. För att jag har varit i parken och då var det inget cirkustält. Vi ska se om vi kan leta upp den här. Här har vi parken här framme och det är precis samma park, allting som det var i... Här är en massa saker jag kan låsa upp. Precis samma som innan. Här är inget cirkustält, men allting är samma. Jag tycker det är tråkigt att de har så låst... Åh, vad det är såna uppdrag hela tiden. Vem är det som ropar? Där har vi en väsktjuv. Såna här random encounters är där hela tiden och de är... Väldigt irriterande. För att man... Alltså det känns som att man missar en massa om man inte gör dem. Jag vet inte om de kommer tillbaka eller så. Men det är rätt synd att de har... Här ser ni sjön. Det är tyvärr samma. Jag tycker det är jättetråkigt faktiskt. Men... Om jag ska göra så att vi tar ett... en sak till förresten här. Ni ser att jag hittar inte de här... ni vet att man kan byta kläder och spåna. Nu var det någonting som hände där nere igen. Men det skiter jag i. Det här när man kan spåna saker och sådant. Man ser inte vad de är. Så att man får alltså memorera det eller flyga runt och leta. För att här hittar jag ju ingenstans alls där man kan byta gubbe. Eller, ja, man kan ju hålla inne Y för att byta gubbe, men... Ni vet de här maskinerna man måste gå till första gången. Är den sån här? Där har vi en. Och ni ser att den var inte på kartan. Oh, sorry. Det tycker jag är skitsynd. Men kan man teleportera sig med den bara? Det har jag faktiskt inte kollat. Och det undrar jag om man kan. Det får vi se nu. Där. Då åker upp dit. Där är några andra områden också. Där är någonting go to space eller något sådant, vad det nu heter. En funktion här. Nej, det var inte den. Go to space. Och då kommer han upp i rymden där som är en massa. Oj.
De har vänt, alltså man tycker att den som är färgad borde vara den som man väljer, den som är vit, det är fel. Här åker vi upp i rymden, så att där kommer ju troligtvis där är mer banor och sådant man kan lösa upp. Ni ser Avengers Assemble, där har vi den, där har vi, men detta är nog bara banorna. Jag tror att detta är ett sätt att kunna åka till de andra banorna bara. Och det vill vi inte göra nu, så då ska vi se om vi kan komma tillbaka på något sätt. Jag har ingen aning. Måste jag välja en bana här? Eller, nu ska vi se, Avengers Assemble, det var ju Rail, ja. Detta är de olika banorna här bara. Varför är det en pil ut dit där till vänster? Är det så att du vill jag ska, Shield Base hade vi där. Men är det ett uppdrag eller? Travel to area, okej, det är bara area. Ja, det är bra. Det är bra! Det är jättebra! Ska vi flyga här genom molnen länge? Har de hoppat ända från rymden? Hallå! Hur länge ska ni... Oh. Var är vi nu? Ja! Nej! Okej, nu är vi... Ja, här är vi nu. Detta är fel ställe. Detta är helt fel ställe detta också. Här ska vi inte heller vara. Hur kommer man tillbaka då? Här har vi en. Men är det rymden eller kan jag komma tillbaka på denna? Jag har ingen aning. Go to space är den. Men hur kommer jag tillbaka till där jag ska vara? Nu ska vi se. Nu är Jess vald. Men då åker vi ut i rymden igen. Oh, fick jag inte de pengarna nu bara för det? Och vad hjälper det att flyga under här i rymden egentligen? Absolut ingenting! Men då är detta här rymden. Då är det ju banorna vi har att välja på här. Och Shield Base, det var där vi var. Loki, det var första banan. Eller en av de första Avengers Assemble. Detta är ju bara banor. Så att hur kommer vi tillbaka till vanliga världen härifrån? Jag är väldigt, väldigt nyfiken på. För att jag hittar ingenting om det. Vi kan inte landa eller någonting här. Quit game vill vi inte göra heller. Då måste jag alltså gå ut och in igen. Nej, så kan det inte vara. Men i alla fall förutom att gå tillbaka till att spela de andra banorna igen för att låsa upp saker så kan man också gå tillbaka till områden. Så det är lite fler världar sådant jämfört med vad det var innan. Men jag fattar inte hur vi ska komma tillbaka till typ huvudstaden eller helikopter carrier-saken. Jag hittar ingenting som har med den att göra. Ingenting alls. Jag fick avsluta, jag fick hoppa ut och så får jag göra om det här med svär... Eller, vad heter det? Pilbågen igen! Sen ska vi hoppa in i en bana så ska jag visa lite vad det är jag menar med att rösterna... Att det är häftigt att de har gjort som de gjorde, men att det inte riktigt fungerar. För att, när vi går in här nu... De låter så oinspirerade och tråkiga, gör de. Det, alltså det... Sluta. Det passar inte alls in i spelet. Det är skithäftigt att de har gjort den här grejen där de liksom ville använda ljud från filmerna. Men det passar liksom inte in. Hade behövt spela in det på nytt så att det passade spelet bättre. Men ta mig ett fel, alltså det är ett väldigt kul spel är det ju. Ändå. Kan hon samla till sig pengar eller de blir där? Ja, vad bra de kommer. Det är ett kul spel och de har... Vad var det jag sköt på alla längst borta där? Ingen aning. Precis som Lego-spelen ska vara. Men jag retar mig på att de har återanvänt för mycket ifrån... vanliga Lego Superhero-spelet och det tycker jag är skittråkigt att de har återanvänt så mycket. För att de hade kunnat komma på något nytt. No, you were the greatest man I ever knew. You will be avenged. I will get the Avengers and you will be avenged. Coulson. Huh? The communication system's working again? Oh, hey, it's you guys. The Helicarrier stranded at the moment, so you're kind of on your own against Loki. Sorry about that. Oh, and also try not to damage that Quinjet you took, okay? Är det den vi fick nu? Ja. Det här banan har jag inte kört innan, så att nu blir det lite nytt för mig.
Vad ska vi göra? Vad ska vi... Jag kommer inte ihåg filmen exakt vad som hände här. Ja, vi är svensken. Står han och grillar? Jag hänger inte riktigt med på vad som händer. Vad... Han använder staven för att grilla. Sen är ljuden passar inte in. Avengers. I have an army. We have a hope. How will your friends have time for me when they're so busy fighting you? This usually works. Not uncommon. Jarvis. Troy. Det liknar Hulkbuster-uniformen först, men jag tror inte att det är... Nej. Så, inga problem. Ja visst, ja okej, nu vet jag vart vi är. Där är, de har ju fortfarande kvar sin jättesköna humor. Så att det är riktigt kul att spela, man blir glad. Det, alltså här, just här fungerar faktiskt rösterna bättre. Det är lite typiskt, här sitter jag och dissar hur de har valt att lösa det med rösterna och sådant. Och sen fungerar det precis här. Ja, men jag försöker... Okej, jaha, så jag ska göra så. Alltså vadå, ska jag bara... Jag vet inte, ska vi gå fram till honom eller vad ska vi... Så, får vi slåss nu då? Strunt samma. Vi slåss! Vi slåss! Hamnar han där nere, ja. Nu kollar jag inte efter hemligheter och sådant alls. Eller försöker samla pengar för att få bra poäng. Wow! Och så den här. Då hade vi behövt Iron Man här. För att då hade han kunnat se vilken som är vad. Jag trycker på B. Nu så gör han det först. För då kunde han se vilken som var den riktiga av dem. I en tidigare scen här. Vad ska vi göra nu? Nu ska jag spamma en knapp. Vilken? Vilken, vilken, vilken? Kan du säga vilken jag ska spamma? X, tack. Det var på tiden. Så vad lätt det här är. X. Jag vet inte. Är det... Vad ska vi göra här? X igen. Gjorde jag fel, eller? Och där är... X. B. Tryckte du en gång för lite? Eller tryck... Ah, vad irriterande. Så! I kick him in the nuts. Var ska vi slänga honom? Det var inte där jag siktade. Ja, ah, men det är klart han skulle överleva. Va? Okej, jag ska bara skjuta på såna här, eller? Ja. Oj, jag kan visst bli skadad, det visste jag inte. Alltså, var ska ni vara? Ska ni vara uppe i luften eller nere? Var ska ni vara? Kan jag hålla... Åh, jag kan hålla in här. Sitter jag och trycker allt vad jag kan. Det blir en jäkla skillnad. Så... 6 stycken kvar bara. Fixar vi. Där har vi dem. Eller några. Dog jag? Nej. Vad händer nu? Jaha. Varför skulle jag trycka B där? Vad hände? Jag har ingen aning. Allt händer på en gång. De är lite sämre på att förklara liksom. Och...
Jag vet inte vad jag gör. Ge henne en bra inblick över vad som händer egentligen. Varför spöar du inte honom? Vad är det du väntar på? Vad är det jag ska göra här? Där är den här ducka-knappen här, ja. Så. Nu kunde vi göra något. Nej, det var hans... Nu dog jag. Men varför kan jag inte slå på honom? Ja, då kommer du landa där. Nu kunde jag slå på honom. Fast då klippte mitt i och han inte träffade honom, va? Kom igen, lite voice acting. Var det allt? Oj, det där var nästan för lätt. Nej, det är inte över än. Jag tänkte väl. Inte över än. Rejält med pilar och sådant med dig denna gången. Ja. Oh, Jesus. Är det inte nu Iron Man flyger upp i luften? Men vi ska väl spöa sådana först. Får vi vara Hulken nu då? Fishing a barrel down there. Chitao everywhere, find and rescue all of the citizens trapped in the area. Vad jobbigt. We're getting reports of civilians trapped near current location. We need to clear the area right now. Think you can hold them off? Captain, be my genuine pleasure. Ja, det har börjat. Så, jag vill vara han. Nej, det vill jag inte. Jag vill vara hon. Hon kan spöa både till höger och vänster. Så. Ja, men så skjut dem istället. Där har vi någon. Men så. Oj. Det kommer lite väl mycket folk. Nej, vänta. Det är där en sån här grej. Jag behöver Iron Man till det där. Där är ju Hawkeye också. Varför kan jag inte... Jag vet ju inte vad de är, de här som sitter fast... Sluta jaga mig! De här som sitter fast, jag vet inte riktigt vad de är. De här pilarna, det är såna, ni ser den där på insidan av fönstret. Ja! Man kan göra såna här specialer också, men de tar rätt lång tid, vissa av dem. Där är någonting där inne, ja. En sak som jag gillar också, det är att om jag är närmare någon av mina, jaha, om man inte är död, där, vänta, där, så gör man en, nej, det var inte en sådan, nej, låt mig göra en sån, nej, nu gjorde jag mig osynlig istället, men de ser mig ändå, så att den är bara onödig, jag kan inte göra någonting på den, rösterna, det, just det här stycket måste jag faktiskt erkänna att rösterna passade in, ganska bra. Så, nu vill jag göra tillsammans med någon av dem. Nej, det fick jag inte. Jo, det gjorde vi, men vi träffade ingen. Han kan skjuta på den stället. Boink. Gör det då. Så, ja. Aha, tre sådana. Just i det här stycket så passade ju faktiskt rösterna relativt bra, får jag lov att hålla med om. Men så, sluta jaga mig hela tiden. Och det är ingen av mina... Kan hon göra här? Hon. Nej, det var någon annan. Vi har ju i för sig eld att släcka. Vad nu det hjälper inte oss någonting. Just här passade faktiskt rösterna in någorlunda. Men just i detta stycket så får jag nog tycka att det var lite bättre skådespelare än vad vissa av dem är. Hemsworth och vad de heter, han här som spelar Loki och dem. Men generellt, det passar liksom inte. Kan vi gå in här? Ja! Vad kan vi göra här? Vi hittade pengar bara. Det är onödigt. Generellt så tycker jag tyvärr att rösterna inte passar in. Alls bra. Men jag kommer i alla fall att göra så här att jag kommer att streama det här spelet någon dag. Där är någonting med den. Vad är det med den? Varför ser den ut så? Så kommer den upp där. Mechanic character. Okej. För att reparera. Ja. Men var det inte han som behövde hjälp? Nej, jag vet inte. Här borde vara någon du kan rädda. Jag får rädda någon igen. Au! Jag gjorde som du sa jag skulle trycka.
Där inne är något. Släcker vi den? Hoppas du släcker båda. Jag tar den också för att jag... Oj, jaha, det var något bygga någonting. Men kan jag inte släcka den elden där? Nej, jag kan bränna mig på den, men jag kan inte släcka den. Så. Det är ett kul spel i alla fall. Det är ett väldigt kul spel och den får... bra betyg av mig. Men... Ja, sluta. Men det är... Åh, vad kan vi göra här? Ja, det är ju spargrejen. Men det är inte... det är alldeles för mycket de har härmat. Jag kom på tanken, Jansson. Så, är ni fria nu? Woho! Vad var det? Vad var det ens? Vad är detta? Jaha, det är han. Oj. Varför ska du stå där för? Ja, står du där om du vill. Gör du det? Kan hon? Ja, hon kan göra denna, kom jag på. Hon är ju spion. Det är inte bara Iron Man. Det är ett bra spel. Det är kul att spela. Ni märker att jag blev väldigt inne i det när jag spelade här. Så att, oj. Måste ta dem i rätt ordning. Där. Där. Jag blev väldigt inne i det för att det är så kul. Kul så sätt om man kan inte sluta. Precis som de här vanliga Lego-spelen. Man vill bara låsa upp och låsa upp och låsa upp. Oh, sorry. För att jag skjuter. Nej, jag skjuter inte honom. Men hur ska vi komma över där? Där är ju någonting där. Det kommer kanske längre fram. Och så händer saker. Nu! Låser ni upp nu? Vad du ser glad ut. Ha? Och så skjuter ni sönder dem så jag kan komma in på det området. Så ja, tack så mycket. Och där är några jag ska rädda, givetvis. Och så kommer det fler. Alltså du är urusel. Jag vill ha någon som är bättre på att fightas. Men det kan jag inte för att jag behöver vara han för att han ska släcka elden. Tack för den. Han ska släcka elden. Man blir inte av med lika mycket liv när man dör. Eller lika mycket pengar för att man... Hej, vad händer? Varför gjorde han så på mig? Nej, nej, han. Flytta på er. Så släcker vi all den här på en gång, hoppas jag. Det gjorde han givetvis inte. Så. Jo, det är så mycket man vill låsa upp. hela tiden och... Det är nästan svårt att sluta spela väl... Oj, vad gjorde han? Det är väldigt svårt att sluta spela när man väl har börjat. Ja, men så... Varför dör han inte? Vad dör med er nu? Jag rekommenderar spelet. Självklart, för det är ett Lego-spel. De är alltid roliga. Däremot så tycker jag att... Varför står han i vägen? Nu får du akta dig. Alltså, varför... Tog inte hon den andra? Så. Kan vi... Var det bara för att jag dog som den inte ville... Ja, men så dö bara! Vad är det, någon jäkla superskurk eller? Oh. Men de har helt förstört mycket när de använde rösterna istället. För att det fungerar inte. Det är så många... ställen som inte passar in och eller så låter det helt fel och så vidare. Och sen de här, ni ska se om jag är Captain America här, ni ser när jag trycker på... Ja, nu fick jag den här när vi gör tillsammans. De är bra, de gillar jag. Men ibland när han ska göra sin sån singelattack så passar det inte alls in många gånger. Skulle skylten stå så? Nej, nu försvann den. Behöver jag akta mig för den här elden? Där ligger en bil där. Vi gör så här i alla fall. Det är ett Lego-spel. Det är kul, jag rekommenderar det. Men eller det tråkiga, det negativa, det är att de har tagit alldeles för mycket från Lego Superheroes. Det är typ samma stad och sådant och precis samma låsuppgubbar, allting. Vilket visserligen det är många Lego-spel, men det kändes som att det var liksom precis samma eftersom det är samma stad och så. Men de har förbättrat flera funktioner, till exempel här med att extra grejerna de har aktiverat, de ligger kvar. Det är mycket lättare att flyga och sådant nu jämfört med vad det var innan. Ja, jag vet inte. Vad ska jag säga? Jag säger väl... Tyvärr inte så bra att jag gör en serie på det, men jag kanske kan spela det under livestream någon dag.
I alla fall, ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Ha en alldeles anktastisk dag, så ses vi någon annan gång. Ett annat klipp. Ajö!